När vi pratar om att lyxa till det lite i vardagen, då är det många av oss som tänker på att åka iväg på spa, äta god mat, bada och bo riktigt bekvämt. En av de absolut finaste anläggningarna i Sverige för avkoppling och god mat ligger just här, Ästa vingård, strax utanför Varberg. Följ med oss in och titta på en del av den tekniken som används för att ge en gästupplevelse i absolut världsklass. Ästa vingård är ett spa-hotell i Hallands inland. Det har 48 hotellrum, 2 restauranger, ett spa och egen vinproduktion. Så att vi pratar om att stå på 3 ben, vin, spa och mat. Det är viktigt för oss att vi överraskar våra gäster med en givetvis en härlig miljö på rummet, ett trevligt inrett rum, men också teknik som lägger på det extra lagret. Teknik som inte syns men som bara fungerar och gör det till en trevligare vistelse. Egentligen så började jag de här projekten med rumsautomation, ganska ovetandes om vad det fanns för möjligheter. Min första ingång i det var att försöka skapa en ny hotellupplevelse. Det vi har försökt åstadkomma här med hjälp av teknik, det är att förstärka gästens upplevelse. På rummen så har det varit väldigt viktigt för oss att arbeta med en stark ingångsscen där det är möjligt att kunna styra både ljud, ljus, bild. Att ta kontroll över det första steget in genom dörren. Men sen även fortsätta lägga på lager där i form av att skapa vinscener kopplade till vinerna i minibaren. Så har vi scener där vi kan ändra då ljud, ljus ut efter en Chianti Classico eller en Pfalz Riesling. Och på så sätt vara lite lekfulla i det samtidigt. Men syftet har ju som sagt varit att det ska förhöja upplevelsen och fungera och ha en teknik som alla kan använda. Och vill man inte använda den så funkar rummet lika bra ändå. Fast man missar kanske de här sista funktionerna. Det är mycket prylar men gäster ser inte det. Kommer man till konferensen så är det samma sak där. Det ser ut som helt vanliga konferensrum. Men vi arbetar där också aktivt för att det ska vara användarvänligt. Det är ofta det finns en föreläsare som inte är 100% bekväm och är nervös inför sitt besök. Så då kan vi med bra teknik skapa bättre förutsättningar för den föreläsaren att komma igång men även lägga på då fler lager av funktioner som man kanske inte då är van vid med en digital whiteboard och möjligheten till att dela skärmar eller skicka ut whiteboardanteckningar digitalt efter mötet. Sådana funktioner också är viktiga för att göra mötet mer värdefullt. Lösningar för vårt spa, det har vi handlat om att försöka hitta någonting där vi liksom bygger på alla våra sinnen. Och det heter sinnenas spa, så att där har vi då jobbat med sinnena i så lång utsträckning vi kan där. Ljud, doft, det är enkla. Att arbetarna försöka förstärka upplevelsen och även plockat in då smak och sen då det visuella, att skapa varje miljö till någonting som man kan minnas tillbaka till en plats eller få inspiration ifrån en tidigare plats såsom skog eller regn eller teman som man kan förknippa känslor till. Syftet med de tekniska lösningarna är att göra gästens upplevelse bättre, att förstärka upplevelsen. Det handlar inte för oss om att skryta med mycket teknik utan det är att underlätta. Det gäster ska ta med sig hem efter en vistelse hos oss, det är de ska känna sig inspirerade, de ska känna sig avslappnade och de ska uppleva någonting som de kommer bära med sig resten av livet. Sen så kommer gäster hit av olika anledningar. De som kommer för mat, det är en typ av gäster som kommer för vår vingårdssatsning och vinproduktion är någon annan. De kanske söker mer ett lärande än en upplevelse. Och sen har vi spa-gästen som vi vill ge en ny typ av spa-upplevelse som inte man har upplevt tidigare. Responsen har varit superpositiv på de tekniska lösningarna. Jag får många gånger frågor om hur vi har gjort det och vad vi har köpt grejer. Och nog många som drömmer om att ha något liknande hemma. Granitor är en teknikbaserad samarbetspartner inom elinstallation, ljud, bild, säkerhet med mera. Det vi har levererat till Ästa vingård är en helhetsupplevelse. Vi har installerat styrsystem för ljud, bild och även klimat, bastustyrningar och annat för spat. Och där har vi ett överordnat system från Creston som ser ihop de här olika teknikerna. Jag skulle säga att så fort du har teknik inblandat så är utmaningarna idag att du jobbar med så många olika plattformar. Det man behöver idag är egentligen någonting som håller ihop det. Det ska vara det här enkla, en knapptryckning så är vi igång. Vi har ju ett mycket avancerat hotell-tv-system för att
dels nå ut med information till våra gäster. Gästerna kan se utbudet, vad som finns på gården. De kan även boka utbud genom hotell-tv-systemet. Vi har samlat tv-kanaler, filmutbud. Vi har även väldigt avancerad utrustning för att kunderna själv ska kunna välja vad de vill spela i högtalare, vad de vill titta på tv via sin iPad, sin Android eller sin laptop för den delen. Belysningen här på Äst har ju varit en väldigt stor nyckel med att skapa upplevelsen liksom. Antingen är det fokus vi ska arbeta eller så är det mys vi ska koppla av. Eller så har vi för att lyfta utemiljöerna. Vi har ju fantastiska planteringar här på Ästa. Vi har utomhusbar som kräver sin typ av belysning. Det roligaste med att ta fram de här tekniska lösningarna till Ästa Vingård, det var att kunna möta en vision med hjälp av olika tekniker och leverera en upplevelse.